länge när du ringer. Det är så festligt, underbart. Är inte underligt att jag springer till telluren med sann fart. Vi viskar NamJam. Kidilidabba, hundidabba, tjam, tjam. Hallå, välkomna till en ny vecka med NamJam. Idag är det... Ja, vad var det för låt? Nej, You Never Can Tell. Nej, You Never Can Tell, vad sång är det? C'est la vie. You Never Can Tell, och det är Buddy Holly som... Nej, Chuck Berry. Ja, det är Chuck Berry. Buddy Holly, vart fick jag det från? Ja, ja. Edit. Det är inte skrivet, det är inte skrivet, ordet är edit. På piano idag har vi Jan-Erik Dammerud. Ingen mindre än självaste Jan-Erik Dammerud. Och det är vi stolta av. Ja, jag ska ta i mig klippet salt, allt som jag får presenthjärt ifrån den kanten. Men kjellnatt på beskrivelsen då, så må det vara lite annorlunda. Nej, men då river vi lös. Tack. Let's go. They had a teenage wedding and we all fought the street. Stopp. Det var flott. Ja, det var flott. Jag tror att vi har lite. Vi må gå lite fort.